söndag med 4 matcher i den 11:e omgången. Först så tittar vi till ett Tottenham som ska försöka få styr på sin säsong och möjligen haka på kampen om Champions League-platser. Senaste nytt är att den där som avgjorde förra matchen för Spurs, Harry Kane, får chansen från start för första gången den här Premier League-säsongen. Adebayor och Soldado är förpassade till bänken.